Ja, håller du med om det? Oj, vilket intryck. Ja, verkligen. Jag känner mig chanslös hela loppet när vi satt där bak. Och, ja, jag ville ju inte gå först 1100 kvar när de började stöta. Så att jag var till och med ner på innerspår där 800 meter kvar. Men sen kändes hon så fin så då ångrade mig och gick ut igen. Och den avslutningen gick inte av för hackor. Svarade hon direkt liksom? Ja, alltså hon, det drev bra för henne i kurvan. Hon var fint på bettet medan de andra småpetade på sina hästar. Och sen lyfte jag ut och rök ner norsken. Då exploderade hon mer eller mindre. Så att det var riktigt fin form på hästen. Ja, för vi pratade med Stefan Arvidsson innan idag. Då, och då sa han att det skulle vara första urryckare. Men de såg att de satt kvar. Ja, jag tyckte det var onödigt att rycka dem när jag kände att jag skulle vinna där 100 meter kvar. För man, ibland kan de bli lite ivriga också när det redan går så fort. Så att, det är en bra växel till framtiden. Och det blev en fin kväll för dig. Ja, verkligen. Det var kul. Clickbait var ju mer väntat än det här. Men jag vet ju att den här hästen kan också om hon är på bra humör. Grattis, en fin kväll. Tack så mycket. Per Lennartsson tillsammans då med Stefan Arvidsson och Vilja Tyse.